Borlänge-företaget Sacki har funnits i familjen Haglöfs ägo i 110 år. Prognosen pekar på att de landar en omsättning på 150 miljoner kronor, vilket skulle betyda en tredubbling sedan en ny generation Haglöfs tog över 2021. Döttrarna som tog över bolaget satte genast ett tufft mål. De ska tiodubbla omsättningen till en halv miljard kronor. Ja, men självklart är det ju så att vi, om man kan säga så, gynnas till viss del av den omvärldssituation som är. Vi jobbar ju mot försvarsmakt och även mot sjukvård, vilket väl är två konjunktursneutrala segment. Och det ligger även stora satsningar inom både sjukvård och försvar just nu, och där är ju vi med. 30-åriga Julia Haglöf är vd för Sacki och hon utsågs nyligen till Sveriges främsta kvinnliga entreprenör av Ernst & Young. Siffrorna under hennes ledarskap är mycket starka och Julia Haglöf har siktet inställt. Vi har ju satt upp visionen om att vi ska bli världsledande. Vi ser ju att vi har en portfölj med en organisation, en affärsidé och en supply chain som kan ta oss dit med rätt satsningar. Det här kommer vi ju göra genom att nå all carriers on earth. Vi vill finnas både inom den professionella sektorn men även inom konsumentbranschen. Och det är ju vårt nästa stora kliv. Att egentligen gå ut även på privatmarknaden med produkter för att nå alla bärare där ute, som vi säger. Sacki kommer inom kort att vända sig till privatkonsumenter med sina väskor. En slags återgång till där bolaget en gång startade med de välkända Haglöfs ryggsäckarna. Ett märke som är sålt sedan länge. Var det ett misstag att släppa outdoor-segmentet? Det är lite för, vad ska man säga, gammal historik för mig. Jag vågar inte svara på det.